Nåd och frid. Nåd Välkommen till Broder Petrus och hans livesändning på Youtube philadelphia församlingen i Sverige. Vi har facklan fortfarande kvar. Vi är bärare av den gudomliga elden som brinner i våra hjärtan. Jesus kärlekseld. Halleluja. Välkommen hit. Eh, ska vi se här för att vi kollar. Om ni har kommit in här så ni gå in och kolla Youtube låter det bra? Inget problem med någonting? Med. Ja, tummen upp i alla fall Håkan Engman. Gud välsigne er Nåd och fri. Välkommen hit kära vänner. kväll ska vi studera lite grann. Jag har valt att kalla den här mycket bra. Amen. Tack och lov. Jag har valt att kalla den här för den här studiet, så att säga. Kung Salomos dårskap. Man brukar ju alltid annars kalla Kung Salomos för den visaste mannen av alla. Men jag har valt att kalla den för Kung Salomos dårskap. Halleluja, tack och lov Gud in alla. Jesus underbara välkommen hit. Just det, just det bror. Det där hade jag helt glömt bort. Oj, oj, oj. Okej, då kör vi TikTok. Jag hade glömt bort TikTok, men då startar jag den här också. Då är vi så där. Jag ska bara starta TikTok, så vi kör livesändning där också. Yes, sir, my friend! Nå, då fri till TikTok också. Alla vänner på TikTok. Välkommen till... Eh, Broder Petrus, som sänder live på Youtube idag. Eh, och så sänder jag också till Tiktok-kanalen. Välkommen till att lyssna. Idag har jag valt att kalla det här studiet ifrån Guds ord för Kung Salomos dårskap. I vanliga fall så säger man att kung Salomo var den visaste av alla människor på jorden som någonsin har levt förutom Jesus. Då. Eh, men eh, jag har valt att kalla det här Kung Salomos och Vi ska studera hans lite, liv lite grann. Jag blev inspirerad av det. Halleluja, välkommen in på Tiktok. Jesu namn, sprider vid, vidare. Kör lite hjärtan och tabs. Ge lite hästar och brinnande, flammande Pegasus hästar också. jag skojar. Jag fick höra att man kunde ge såna enorma gåvor till folk på Tiktok. Gud in alla i Jesu namn. Vi är, befinner oss just nu på, i liga. I TikTok har de så här ligor. Så ju mer hjärtan man får, ju mer diamanter man får och folk som välsignar. Då kommer man upp i ligan och så kan man sända för mer folk. Ja, de har gjort det som en affärsidé naturligtvis. Men det, vi är på D3-ligan. Vi är på nummer 31 tyckte jag det stod där. Plats nummer 31. Tack för att ni... Fenixfåglar ja. <laughs> Förlåt. Nu kommer jag, liksom så här, jag kommer stirra på både Youtube och Tiktok här. Hoppas att det låter bra med ljudet på Guds frid. Hoppas det låter bra på, YouTube, eller vad säger, på Tiktok också. Youtube låter det bra på, det vet jag. Jag har redan fått. Folk som har sagt, låter det bra på Tiktok också? Bara du på Tiktok, tack och lov, Amen. Älskade vänner, Älskade vänner, glöm inte att trycka på likes-knapparna på Youtube. Också så att vi kommer upp i algoritmerna här för på Youtube. Det är också viktigt. Jag fick min eh, video nedstängd här som handlade om feminism. Det var lite tråkigt faktiskt för att eh, det var en jättebra undervisning. Jag läste bara på. Lyssnade bara och läste bara på vad feministerna i sig själva eh, bekände sig till. Och eh, kopplingen till satanism och häxvärlden och, och, och det okulta fanns där och Lucifer. Men det stängde de ner för oss. Alltså. nu kan du inte se den längre. Det var lite tråkigt. Jag vet inte hur man ska ladda upp de där grejerna Det var väl någon som hade anmält det. Där. Någon som var feminist som inte tyckte om att det skulle komma fram. Det är sanningen Jag sa inget dumt, jag sa bara det vad de själva sa. Halleluja! Det här, vi har jobbat mycket på Tiktok. Vi har varit ute mycket. och Vi har förkunnat och undervisat. Det råder stor förvirring i dessa dagar. Många människor ställer sig upp och vill vara, vill vara lärare. Men eh, som kanske inte ska vara, vara lärare i Guds ord. Det är inte till för alla att bara ställa sig upp och läsa och undervisa. För det, blir, kan, det kan bli så mycket fel många gånger. Glöm inte kära vänner, att trycka på likes-knapparna. Det är 13 likes, det är några 52 inne just nu. Och på TikTok är det 11 inne. Tack och lov, Jesu namn. Vi, pratade om, vi har pratat om tränigheten väldigt mycket med folk. Det låter en stor förvirring när det gäller det. Och vi har pratat om eh, eh, om man kan liksom förlora frälsningen. Och jag har sagt så här att Jesus är så fylld av kärlek och nåd. Och Gud är så god så han älskar oss så mycket. Så från hans sida så kan ingen rycka oss ifra, ifrån hans famn och hans kärleksfrälsning. Annat än vi själva. Om vi förhärdar våra hjärtan när det lyssnar på ormen. Det har jag undervisat om. Åh, glöm inte att trycka nu kära vänner. Kom igen nu. Youtube-publik. 110 stycken. Tryck på likes-knapparna nu så vi kommer upp i algoritmerna. Hjälp till med den här undervisningen nu. Det är viktigt. Kung Salomos dårskap. Inte kung Salomos vishet. Vi ska tala om kung Salomos dårskap. En del säger att jag är bra på att visa upp fel på människor. Så, ja, jag vill inte bara tala om det som är fel. Men ibland behöver vi lära oss när vi kan se de som har gått före oss. Hur de, hur de också kanske har gjort fel. Om vi kan lära oss av deras fel så att vi inte gör det, de felen. Vi har debatterat en hel del om dopet. Vi har talat om frälsning på utfödelse. Vi har sänt mycket. Och man har liksom pratat om en massa saker. Jag försöker hela tiden referera till, Guds ord. till Guds, ord, Guds ord. Det finns många saker som är svåra att förstå. Till, till liksom att börja med. Man har svårt att förstå det. Men om man fördjupar sig och förkovrar sig i det och lär sig studera Bibeln på rätt sätt. När vi läser Bibeln så ska vi alltid söka harmoni i vår bibeltolkning. Det vill säga att du, måste, du får inte introducera en tolkning som ger disharmoni med andra texter. Eller så att det blir konflikter med andra texter. Utan vi läser så mycket som möjligt och när vi behandlar ett ämne så läser vi alla texter som behandlar det ämnet. Och så försöker vi harmonisera det så att det blir en enhet. Vi får liksom inte, Om vi har 10-15 vi ser att vi att har 15 bibeltexter som, som talar om en viss sak, ett visst ämne då måste vi läsa de bibeltexterna och Då kanske det finns fyra texter som verkar motsäga sig de andra texterna. Och så finns det 11 texter som, som säger att nej, det är på det här viset. Och så finns det fyra andra texter som säger nej det är inte på det viset. det verkar bli Då en konflikt. För att man ska kunna på rätt sätt rätt harmonisera detta då så krävs det en Kunskap i skriften och, och, och att man förstår saker och ting För oftast är det så Att människor bara väljer, nej men jag tycker om den här grejen Och så tar man kanske Jag tycker om de här fyra te texterna Eller bibelverserna som, som, som verkar tala emot De andra elva verserna Och andra säger, nej men jag håller mig till de män, Nej vi måste harmonisera älskade vänner Kom igen, tryck på likes-knappen i Youtube Kom igen nu då, vakna Det är inte så jobbigt att trycka på den här knappen Så att vi kommer upp i algoritmerna kära vänner. Är det bara 18 likes? Av 108 som lyssnar. Djup. Yep. Okej. Okay. Men så det, det som är problematiken och det som är svårigheten för människor. Det är liksom att folk som inte kan det här. Och de som inte har kunskap i skriften. För det första. Ja då, då tolkar de bibeln och så blir det svårt. Och så blir det konflikter och så blir det missförstånd. Och så blir det motsättningar. Och så blir det kanske till och med eh, fiendskap på grund av okunskap i skriften. Men jag har sagt det att eh, treenigheten är väldigt, väldigt viktig för oss att vi, att vi förstår och att vi tror på den som kristna. Det är därför treenigheten attackeras väldigt mycket i dessa dagar. Vi ska tro på treenigheten. Om vi inte tror på treenigheten, då, då förnekar vi Bibelns Gud. Det finns ingenting i Bibeln som säger att, det, att, att Gud är treenig. Gud är treenig, det står inte en sån vers där. Men om vi läser bibelverser och vi, om vi läser från Gamla testamentet till Nya testamentet så vittnar Bibeln om att det bara finns en enda Gud. Det finns ingen Gud utanför honom. Men att den här Guden är tre personer. Tre distinkt skilda personer Det är klart och tydligt. Och då är det en del som, miss, som missförstår. Det. Men vad då? Och så förstår de inte det där, för då, då tolkar de det som att tre nyhets, de som tror på treenigheten tror på tre gudar. Nej, nej, nej. nej. Treenigheten tror inte på tre gudar, det är treetism. Det är, Gud är inte en gud, och Sonen är inte en gud och Guden den är inte en gud. Nej. Det står så här, en treenig gud, det vill säga det finns bara en gud. Så gudfadern är Gud och gudsonen är Gud och guden den är Gud. Därför kan bibelordet säga, det finns inga gudar vid sidan av mig. Därför att gudfadern är Gud. Oh, Guds sonen är den samma guden. Och guden heligande är samma guden För det är ett väsen. Gud är väs, substansen. Essens. Väsen. Men det är tre personer. Distinkt skilda personer i denna enda gudom. Halleluja. Ah, ja, jag såg det nu. Nu har likesen kommit, tack och lov. 132 likes ser jag nu helt plötsligt. Prisat var det Herrens namn, älskade vänner. Tack för att ni kommer in på TikTok också. I Jesu namn. Ja, så idag ska vi läsa om Salomos liv faktiskt. Vi ska göra ett litet studium. Det är spännande faktiskt. Kung Salomos dårskap har jag valt att kalla det här studiet. Och vi ska faktiskt bara läsa Guds ordet. bara som det står. Och så ska vi göra några ska vi göra några kommentarer. Nu ska vi se här, vart det fel. Så har vi. Och om vi ber, vi börjar med att be till Herren så att vi får ljus Fader, tack Herre för din stora underbara kärlek till oss alla människor Att du valde att sända din son Jesus Kristus till oss Och vi tackar dig Herre Jesus för att du sa ja till din faders vilja Tack Herre för Golgata kors Vi tackar dig för att du bringade frälsning och försoning för hela mänskligheten på, där på korset Därför ditt blod som du utgöt, ditt syndfria, perfekta, fullkomliga blod och tack för att du sa, Johannes 19.30, att det är fullbordat. Du fullbordade frälsningen på Golgata kors, och på tredje dagen uppväcktes du ifrån de döda. Och du uppstod i härlighet, och du sitter på Gud Faderns högra sida. idag. Fader, vi ber. Välsigna det här studiet. Välsigna mig, här, Styrk mig, här. Du ser att jag är lite trött, Jag är lite seg. Fyll mig med din heliga Andes kraft. Hjälp mig att tala ord från dig, Herre så att det inte bara blir fel undervisning på mina läppar. Utan jag ska få tala ditt ord som det verkligen är. Och Hjälp mig, inspirera mig, fyll mig med din Ande. Jag är helt beroende av dig. Utan dig förmår jag ingenting, Herre Jesus. Jag är bara en oduglig tjänare. Herre, jag är ingenting utan dig. Men tillsammans med dig, Herre, så kan vi flytta berg. Vi väcker upp de döda, vi säger till de sjuka att vara helade och vi driver Satan på flykten. Halleluja, tillsammans med dig, Herre! Älskade frälsare. Välsigna det här studiet nu. Välsigna var och en som har kommit in för att lyssna. Låt ditt ljus och låt din sanning för att bli uppenbarad för oss. Vi ber om detta i Jesu namn. Amen. Halleluja, älskade vänner. Shalom, älskade bröder och systrar. Nåd och frid. Tack, Fader. Ja, vänner. Vi, jag tror att vi går ut och börjar studera på en gång här. Nu, ska vi säga, nu måste jag göra det där också. Så var det. Jag går in där. Så ska vi se ifall jag, ifall det blir en... Om det ändras. vet jag inte hur jag hoppas. Ja, där. Perfekt. Och så går vi till Guds ord. Och så ska vi slå upp skriftens heliga underbara nåd. Ni vet att Bibeln är helig skrift. Bibeln är helig skrift. Och När ni lyssnar, jag vet, när, vi, när vi studerar skriften så är det viktigt att man inte håller på och skriver i de här chatterna. Va? Det är som att prata i kyrkan. Man pratar inte i kyrkan. man sitter och lyssnar på Guds ord. och Har man frågor att ställa, då gör man det efteråt. Då skriver man upp vilka frågor det är. Då kan man ställa det. För när vi läser Guds ord så är det helig skrift vi läser. Det är Guds heliga ord. Och När Guds ord läses, då tystnar lovsången. Då tystnar änglarna då tystnar allt och alla, till Herren den högste talar. Halleluja. Allting måste böja sig för Guds ord. Allting. Änglarna de tiger stilla. Det finns många här. och De tiger stilla och lyssnar. De visar den största respekten för Guds ord. Det är bara demonerna som försöker skrika lite grann och göra saker och ting lite svårt för oss. Men de får tiga också i Jesu namn. Halleluja. Vi ska gå till Andra samensboken. Andra Samuelsboken. Och vi ska gå till kapitel 12. Nu är det så här att Salomo han var ju en fantastisk eh, eh, historisk person. Han var kung Davids son, en av kung Davids Kung David fick många söner. Men kung Salomo var den utvalde som skulle bli kung efter kung David som Gud hade utvalt. Och det är ganska fascinerande hur Gud ger nåd. Jag ska berätta för er vad som hände. Vet, David han hade börjat bli gammal. Och, eller inte börjat bli gammal, men han var hemma från kriget. Han var väl, vad kan han ha varit, jag vet inte riktigt hur gammal han var. Men 45-50 år och han stod på taket. Och så helt plötsligt såg han en vacker kvinna som badade sig. Och Han blev väldigt fascinerad, Batseba. Han blev så... Ja, vad ska jag säga? Brunstig så att han kallade till sig henne och faktiskt hade umgänge, sexuellt umgänge med henne. Och Han bedrev äktenskapsbrott. Och hon blev gravid, och när hon går iväg hem så är ju inte hennes man hemma. För Hennes man är en av Davids bästa krigare. Och han har varit ute och krigat för Davids krig. Han har gett sitt liv för David för att han älskar David konungen. Han är en ädel soldat. Jag tänker på Uriabet. Det är så stort. Kan ni tänka er hur han älskade kung David och han gav sitt liv för kung David? Och han gav sitt liv i kriget. Han var en duktig krigare, men, men David, han... Han brydde sig inte om detta underbara offer som Uria hade. Som han gav till David. Och David han tänker så här liksom att nej men nu är ju hans hustru är jag har gjort hans hustru gravid. Jag måste ta, ta ha dem hem. Så att, han har ju inte varit hemma på ganska länge så de kommer direkt komma på att det, hon har varit otrogen. och Det var väldigt stränga straff. Det var dödsstraff på, på att vara otrogen på den tiden och David försöker reparera det där. så han kallar hem Uria så tar han hem honom och säger känner du Uria hur är läget är så lät de få äta tillsammans med honom och gav honom mat och ville supa honom full så uh, Uria var ju en krigare så han drack väl några glas extra där tror jag på den tiden gjorde de det. så han blev ju lite berusad men han, han sa så nej nu ska jag gå hem och nu ska jag lägga mig så han och så la han sig utanför kungahuset där men han gick inte hem till sin hustru så var det frågan om David skulle du gå hem till din hustru. nu Kom För Han vill ju naturligtvis få att Uria skulle gå hem till sin hustru så att han kunde säga att ja, men du var ju hemma där och var med din hustru så att det är inte jag som, eller någon annan som är pappa till barnet där utan det är du som är det. Det är så de vill göra. Men Uria sa, skulle jag gå hem till min hustru och syssla med att älska med min hustru när mina, mina bröder, sa han, lyssna vilken ädel människa vilken edel soldat och krigare! När mina bröder ger sitt liv på krigsfältets höjder, ska jag ägna mig åt helskog då, hemma med min hustru? Nej, nej, sa han, inte det. Jag sover här ute. Vilken krigare! Vilken kärlek! Vilken enhet med sina bröder, soldaterna som var där längst ute och krigade! Det är klart att man ska ta hand om sin hustru. Han älskade sin hustru, men han ville på något sätt markera. Och dagen efter så tänkte jag, nej, jag måste supa dem med, du blir full, så att säga David. Så han tar upp honom och super dem ännu mer full, så helt plötsligt så går David. Och nu menar jag inte på att man ska supa någon full och att man ska dricka vin. Vi vet i det nya förbundet så är det lite annorlunda. I gamla testamentet kunde man vara gift med flera kvinnor. Det kan man inte vara i nya förbundet. Därför man har bara en hustru i det nya förbundet. Och i det nya förbundet ska vi inte heller dricka vin. Och berusas, det vet du. Där börjar lastbarheten. Man får inte heller ta ett glas vin i närheten av någon som är svag för det. För att du kanske klarar av att ta ett glas vin, men din broder kanske inte klarar det. Han kanske måste ha tio glas vin. Och sen måste han ha lite kox också. Eller något annat och sen så är det kört. Så därför så säger vi, inga alkohol hos oss. Vi, vi dricker inte alkohol. Vi vill inte vara varsitt i fall för oss själva eller andra. Vi vill inte väcka draken eller lejonet som bor i oss. Som skriker. Ibland. Köttet, den onda naturen. Ja, så vad händer? Jo, han, super, han blir berusad gå ut men han går ändå inte till sin hustru Batseba och ligger med henne. Han ligger där utanför. Och då så blir David helt förskräckt. Han sa nej nu. Han säger, skicka ut honom. Skicka ut honom till den där striden råder som svårast. Joab. Han skriver ett brev till Joab, och det blir det som kallas för Urebrev, som man säger Slå upp om ni inte klarar och vet vad det är. Ett Uriebrev. Det är Uria som han hette. David skriver, Uriebrevet säger att skicka ut honom längst, längst ut fram där tiden är som värst. Och när den är så värst så dra i rundan. och lämna Uria kvar. Och det var det de gjorde. Denna tappra, ädla soldat. Som älskar sina bröder. Sina krigarbröder och soldatbröder. Han blev matad till vargarna. Ja, det är så fruktansvärt hemskt när jag tänker på det. Hans kärlek till sin konung och sina bröder soldaterna. De visade, de drog sig undan. Han blev offrad. Och han dog där på stridsfältets höjder. Den ädla soldaten. Den ädla krigaren Uria. Och vet du vad som står i Bibeln? Detta väckte Herrens ogillande. Och han sänder profeten Nathan till, till David och han profeterar. Och då står det direkt att innan Nathan kommer, då gifte ju sig då tog ju David till sig sig Betseba eftersom han hade dött och så gifter de sig och så vidare. Så klarar de av det på det sättet. Men då säger profeten Nathan. det är du som har gjort det här. Du har dödat Uriah. och du har bedrivit hor, din horbock, sa han till David. Och David han erkänner direkt, han faller ner, förlåt mig. Och Herren säger, din synd är också dig förlåten. Så. Men det blir konsekvenser David, för det här. För hade en vanlig människa gjort det här, då hade det blivit dödsstraff. Men David var kungen och om Gud skulle tagit bort David som kung där, då hade det blivit inbördeskrig och många fler skulle ha dött. Och det skulle bli jättejobbigt och slagsmål om tronen. Så Gud lät David vara kvar, men han straffade honom mycket, mycket, mycket hårt. Han sa faktiskt så här, Gud. Du har bedrivit hor i lönndom, men alla dina fruar kommer att få konsekvenserna av det här. Och Så vidare. Så sa han, och säga, vi ska inte gå in på det, vad det var, men i vilket fall som helst. Barnet som du har också, med Batseba, barnet ska dö. Så Gud tog hem det där barnet på en gång. Men sen så ser vi då helt plötsligt hur, när David har omvänt sig och det blir konsekvenser, och han, han var gift med Batseba nu, nu och så får helt plötsligt helt Batseba ett nytt barn. Och det där lilla barnet är Salomo, Salomo som inte har gjort liksom någonting. för att Han förtjänar inget Inte liksom att straffat på någonting. men Gud förlät Batseba och David. Och Gud förlät dem. Även om det hängde en tung dimma av dom över Davids liv och hans hus. Ja, Vi kan säga att Natans budskap är Davids... Eh, Unger här, och så vidare. Och så ska vi se här Salomos födelse i Andra 12 bok 24. Fyra. Lyssna på vad som står. Efter då att David har förlorat den här barnet, han sörjer väldigt mycket, Batsema så får de nu en ny liten son. Och lyssna på vad som står. Och David tröstade sin hustru Batsema och gick in till henne och hos henne. Och hon födde en son som han gav namnet Salomo. Och Herren älskade honom. Oh, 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 oh. Herren älskade Salomo. Och han sände ett budskap med profeten Natan. Förra budskapet som Natan fick att frambära till David var att din son ska dö. Nu sändes Gud, som är barmhärtig och nådig och full av kärlek. Nu sänder han ett annat budskap med sin tjänare, inte om död utan om kärlek. Och han sände ett budskap med profeten Natan och denne gav honom namnet Jedidja. för Herrens skull. Herren är älskade Salomo, Salomo. Och Gud gav honom ett namn som är Jedidja. som betyder Guds älskade. Guds älskade. Herren är älskade honom. Jedidja. Guds älskade. Så det här lilla barnet som föds, det är Salomo. Och han kallas för Herrens älskade. Och Det är denna Salomo, bland alla söner när han föds, som... Du vet, det blir ju stridigheter. Det blir stridigheter mellan... Kan du vänta två sekunder? Jo, det blir stridigheter i kungariket och så där. Och det blir problem med Absalom och alla de här sakerna. Alla vill bli kungar helt plötsligt och det blir krig och så vidare. Men det är Salomo som har blivit kallad av Gud för att ta över kungatronen efter. Efter David. Och så läser vi då om vi läser till första kungaboken. Om vi går till första kungaboken. Och så kan vi se kapitel 1 och vers 28. Och då står det. Det är mycket spännande det här vet du, när du läser. Det är så fascinerande. Så det, det är så intriger och det är krig. Och de försöker, när du går på djupet och, och läser de här berättelserna. Det är jättespännande, kära vän, om du inte har gjort det förut. Men det är bra om du lär dig att, att läsa, eller att du förstår att du förstår, eh, att du förstår eh, Nya Testamentets lära först. Okej, okay, då läser vi. Då svarade kung David och sade Kalla hit eh, Batseba till mig. När hon nu kom in när hon nu kom inför kungen och stod och stod inför kungen försäkrade kungen med ed och sade Så sant Herren lever, han som har räddat mig från all nöd som jag lovade dig med ed vid Herren, Israels Gud. Då jag det. din son Salomo ska bli kung efter, efter mig. Det sa han till Batsa Han ska sitta på min tron i mitt ställe. Så vill jag denna dag göra. Då bugade, Batzebas, då bugade sig Batseba med ansikten mot jorden och föll ned för kungen och sade Må min herre kung David leva evinnerligen. Och kung David sade Kalla mig kalla till mig prästen Sadok och profeten Natan och Benanja Benaja menar jag. Jag göder son. När dessa kom inför kungen sade kungen till dem ta er, herre, herre, ta er herres tjänare med er och sätt min son Salom på min egen mulåsna och för honom ned till Gihon. Där må prästen Sadak och profeten Natan smörja honom till kung över Israel. Sedan skall ni stöta i Basun och ropa Leve kung Salomo. Åh, oh, de hade samlats på ett annat ställe för att smörja en annan kung. och så Vi ska inte gå in på det. Men poängen i alla fall är att det är David som säger att det är Gud som har valt kung Salomo till att bli kung efter David. Och när ska vi läsa då liksom att när, när, när Sal, Salomo blir kung, han gör vissa saker. Om du läser här, så dör David. och Så händer det lite saker. Det är någon annan som försöker stjäla tronen och det blir intriger och så vidare. Men Salomo, det står så här om du går till kapitel 3, eh, 3 och verset. Så står det så här. När, när Salomo hade blivit kung och fick ta över Davids kungarike Salomon och Salomo blev genom giftermål släkt med farao... Kungen i Egypten han tog faraos dotter till hustru och förde henne in i Davids stad, och där fick hon bo tills han hade byggt sitt hus färdigt, lika så Herrens hus som muren runt omkring Jerusalem. Och Här ser vi då att liksom, det händer någonting. Här. Vi kan tänka så här... att, ja men Vad kul, han gifte sig med far och dött, dotter. Ja, det här var ett politiskt maktspel. Det här var inte Guds ordning, det här var inte Guds vilja. För Gud hade sagt så här i sin lag... Att ni ska inte, Om vi läser en mosebok, Andra Mosebok... Ska vi se. Herren hade sagt i Andra Mosebok, kapitel 34 och vers 16, och så här säger lagen då. Eh, Okej, okay, vi ska läsa från eh, vers 14 kan vi ta, 34, 14. Ja, du skall inte tillbe någon annan gud, hur Herren heter nitälskare, en nitälskande gud är han. Du må inte sluta något förbund med landets inbyggare, ty i trolös avfällighet löper de efter sina gudar och offrar åt sina gudar. Och när det då inbjuder dig kommer du att äta av deras offer. Du tar också deras döttrar till hustru åt dina söner. Det var här som Salomo gjorde. Va? Och, när du, och när då deras döttrar i avfällighet löper efter sina gudar så skall det förleda dina söner till att likaså löpa efter deras gudar. Så här var det ett, förbud, ett klart förbud från att gifta sig med någon som inte tillhör Israels folk. Va? Så läser vi i Femte Mosebok kapitel 7. Och vers 3-4, där står det så här. Du ska inte befynd, befrynda, eller alltså gifta dig med dem. Dina döttrar ska du inte ge åt deras söner och deras döttrar ska du inte ta till hustru åt dina söner. Ty det skall då förleda dina söner att vika av från mig och tjäna andra gudar. Och Herrens vrede skall då upptändas mot er och han ska med hast förgöra dig. Utan så skall ni göra med dem. Hyssna, ni ska bryta ner deras altaren och slå sönder deras stoder och hugga ner deras aseror och bränna upp deras beläten i eld. Ty du är ett folk som är helgat åt Herren, din Gud. Dig har Herren, din Gud, utvalt till att vara hans egendomsfolk framför. Alla andra folk på jorden. Så här ser vi förbudet. att. Man får. De fick inte, det judiska folket i det gamla förbundet fick inte... Det, det, vi har ju samma. I kristendomen har vi samma Samma lag. Det vill säga att man får inte gifta sig med någon som inte är frälst. Man får inte bli ett med någon som, är, som inte är frälst. Och Det är jätteviktigt. För gör man det, då lämnar man Jesus. Det står så i andra... Jag kan läsa det. Andra, det här är samma lag, finns in i Nya Testamentet. Och om du inte tror det Andra i kapitel 6. Och vers 9. Och nu ska jag se här, vers 14 blir det. Gå inte i par, det vill säga dig inte i ett äktenskap. Gå inte i par med det otroende. Vad har rättfärdighet med laglöshet att skaffa? Och vad har ljuset gemensamt med mörkret? Hur rimmar Kristus med belgar Satan alltså? Och vad förenar den troende med den otroende? Hur kan Guds tempel förlikas med avgudar? Det vill säga den som, är, den som inte är frälst, han är, den som är, han är otroende. Och i och med att han är otroende så följer han inte Guds lag. Då är han laglös. Och eftersom han är otroende och inte ser ljuset i Kristus går vandrar han i mörker. Och han är också ett Satans barn. Och eh, han eh, är egentligen... Ja, en avgudadyrkare. Va? Och vad förenar den troende med den otroende? Hur kan Guds tempel förlikas med avgudar? Vi är den levande Gudens tempel. Ty Gud har sagt, jag ska bo och vandra mitt ibland dem och vara deras Gud, och det ska vara mitt folk. Därför säger Herren, dra bort ifrån dem och skiljer ifrån dem. Rör inte vid det som är orent, då, då, lyssna. Då ska jag ta emot er och jag ska vara en fader för er. Och ni ska vara mina söner och döttrar som säger Herren allra härskaren. Lyssna nu. Om du, har börjat träffa, om du är kristen och har börjat träffa en ofrälst kvinna som inte är kristen. Då är det här förbjudet. Det är inte bra. Därför vi ska läsa vad som hände med Salomo. Och om du är en kvinna som har börjat träffa en ofrälst man så får du inte gifta dig med honom. Därför vi ska, jag ska visa, då kommer du att falla av. Herren accepterar inte sån Dra bort ifrån dig, säger jag. Rör inte vid det som är Så Orent menas man att någon som inte är renad ger sig blod. Och då ska jag ta emot det. För varför renar? Gå inte i par med det otroende, det ofrälsta. Vad är det rättfärdigt med laglöshet och skaffa och så vidare. Så vi ser att den här lagen finns även, som vi läste om, den finns även i, i Nya Testamentet. Och vad läser vi då i Första Kungaboken? Vad gör Salomo, som var så vis? Vi vet att han får en uppenbarelse. och Det står att Salomo älskade Herren och vandrade efter sin fader Davids Guds stadgar bortsett från att han frambar offer på höjderna och tände offereldar. I det här läget så var han, Salomo en väldigt trogen herren. men då gifte han sig med. med är ju faraos dotter. Och farao var en avgudadyrkare och det var också faraos dotter, hon var en avgudadyrkare. Men så står det så här vad som händer i den här tiden. Och kungen begav sig till Gibion för att offra där. Ty, till detta var den förnämsta offerhöjden. Tusen brännoffer offrade Salomo på altaret där. I Gibion uppenbarade sig nu Herren för Salomo i en dröm om natten. Och Gud det. be mig om vad du vill och jag ska ge dig det här Herren älskar ju Salomo. Och han sa be om vad du vill, och jag ska ge dig det. Och Då ber, ni ser ni tidigare, då ber Salomo om vishet Och, och för att kunna få vara en ledare för Israels folk. Och Gud säger du, du har inte bett om dina långt liv och du har inte bett om att du ska få ett långt liv, eller du har inte bett om att du ska få makt och pengar. Du har bett om visdom. Och Därför så ger jag dig visdomen som ingen annan har haft. Och inte bara det, Jag ger också makt och pengar. Rikare än någon annan ska du bli där på jorden. Och Gud välsignar honom va? med enorma eh, rikedomar och visdom. Okej, även fast då Salomon har blivit så vis... Han är dels Guds älskade, Han får en uppenbarelse av Herren Gud. Han lär känna Gud, han tillber Gud, han söker Gud, han vandrar i lydnad för Gud. Så läser vi det här. Då. Vad gör Salomo? Jo, han beslutar sig för att bygga Guds tempel. Salomo sänder bud, vers två, eller kapitel 5, vers 2 i Första Kungaboken. Och Salomo sänder bud i Hiram och lät säga Du vet själv att min fader David inte kunde bygga något hus åt Herren sin Guds namn för det krigsskulds med vilken fienderna runt omkring ansatte honom tills Herren lade dem under hans fötter. Men nu har Herren, min Gud låtit mig få ro på alla håll. Ingen motståndare finns och ingen olycka är på färde. Därför tänker jag nu bygga ett hus åt Herren med Guds namn. Så som Herren talade till min fader David när han sade din son, den som, ska, den som jag ska sätta på din tron efter dig, han ska bygga huset åt ditt namn. Så befann nu att man hugger och så vidare. Så Salomo är, som älskade Gud men kompromissade på ett område när han gifte sig med en hednisk kvinna. Fortfarande var nåden verksam och han bygger Guds tempel och det är fantastiska saker. När de är färdiga med det här templet så faller Guds ande över templet. I Guds härlighet kommer så starkt över templet så prästerna får gå ut och det är fantastiskt vad som händer. Gud manifesterar sig på ett enormt sätt till, för Salomo och alla prästerna. Så Gud kommer och tar sin boning i templet på ett fantastiskt sätt. Det kan ni läsa om där. Och, sen ser vi hur eh, Salomo på en gång till får han en uppenbarelse av Gud. Alltså, det här är en stor grej. Det är inte bara vilken uppenbarelse som, som, som helst. Utan Herren uppenbarar sig på ett speciellt sätt, två gånger. för Salomo. Då står det så här, då nu Salomo i kapitel 9 då nu Salomo hade byggt Herrens hus färdigt likaså kungahuset, liksom allt annat som han hade känt längtan och lust att utföra. Han byggde massa grejer. Uppenbara sig Herren för andra gången för Salomo? Kan du tänka dig att Herren uppenbara sig för andra gången? för Salomo. Liksom han förut hade uppenbarat sig för honom i Gibeon. Och Herren sa det till honom Jag har hört den bön och åkallan som du har uppsänt till mig. Detta hus som du har byggt och jag helgat för att där fästa mitt namn för evig tid. Det var Guds mening. Evig tid. En del säger att ordet evig här inte betyder evig, utan det betyder Så Det kan man också tolka som. Men att Han hade i alla fall skulle vara där så länge som Israel var trogna. Och så står det... Om du nu vandrar inför mig som din fader David vandrade med ostraffligt hjärta och i redlighet så att du gör allt vad jag har befallt dig och håller mina stadgar och bud då ska jag upprätthålla din kungatron över Israel evinnerligen som jag lovade angående din fader David när han sade att aldrig ska på Israels tron saknas en avkomning av dig. Men om ni och era barn vänder om och överger mig och inte håller de bud och stadgar som jag har förelagt er utan går bort och tjänar andra gudar och tillber dem då ska jag utrota Israel ur det land som jag har gett dem och det hus som jag har helgat åt mitt namn skall jag förkasta från mitt ansikte. Och isen ska bli ett ordspråk och en visa bland alla folken. Och hur lovordat detta hus nu än må vara så skall då var och en som går där förbi bli häpna och viss, häpen och vissla. Och när man frågar varför har Herren gjort så mot detta land och detta hus? Då ska man svara därför att det övergav Herren sin Gud som hade fört deras fäder ut ur Egyptens land med stora kraftgärningar under och höll sig till andra gudar och tillbad dem och tjänade dem. Därför därför har Herren låtit allt detta onda komma över dem. Kan ni förstå Sverige som en gång var ett kristet land? Sverige som vi var det mest kristna av alla länder. Det mest gudfruktiga folk du kan tänka dig. Vi har nu övergett Herren och vi har lämnat Herren. Herren upphöjde Sverige till att bli världens första rikaste nation. Den lilla nationen och det lilla folk som vi hade. Vi hade de bästa uppfinnarna, vi hade de bästa arbetarna, vi hade bäst på allting. fanns ingen, lyssna! fanns inget land i världen som hade en sån fin välsignad, jag ska säga, i allting. Sverige uppfann skolor, Sverige hade de bästa ingenjörerna, Sverige hade de bästa arbetarna. Vi hade den bästa kvaliteten på allting. Vi gjorde Alla företag som vi gjorde. var bäst, bäst, bäst. Och Det här var inte svenskarnas, som hade gjort det själv, utan det var Herrens välsignelse som kom över oss. Därför att Vi fruktade Herren för att vi hade en kyrka i varenda by och varenda stad där man tillbar Gud, i, och man bekände sina synder och sa att rättfärdiggörelsen sker genom tron alena Halleluja! Prisat var det Herrens heliga, underbara namn. Men sen kom mörkret. Människorna övergav sin vår Herre och Nu så har Sverige fallit från första platsen. Nu är vi långt där nere på 30–40 plats. Nu har vi våldtäkter som inget annat land i Europa. Nu har vi sprängningar som inget annat land i Europa. Nu har vi mord och... och, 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 och nu har vi mycket misär. Sinnessjukdomen bland ungdomarna ökar lavindartat. De säger att man skulle behöva bygga bara i Stockholm sex nya sinnessjukhus för alla svenskar. Så alla, alla personer som har kommit hit som är psykiskt sjuka. Alltså Svenskar och andra som blir sjuka. Det är så sjukt. alltså Och Gud säger det här precis. Läs femte Moseboken kapitel 28. Det är precis det som Herren säger. Om ni överger mig så kommer ni bli dårar. Ni kommer bli sjuka. Ni kommer bli... Alltså, allting det. För jag är er frid, säger Herren. Jag är er glädje, jag är er styrka. Jag är er allt. Jag ska välsigna dig om du följer mig. Jag ska ta hand om dig, Jag ska skydda dig, Jag ska bevara dig. Men om du lämnar mig, då tar jag bort mina välsignelser ifrån dig. Och då finns det bara förbannelser som kommer över dig. Och Det är det som Sverige får uppleva just nu. Och Det var det som Salomo fick uppleva nu när vi ska läsa När vi ska gå till kapitel 11. Vi ser hur drottning av Saba kommer till Salomo. Hon vittnar om hans visdom. Men nu i kapitel 11, vad händer med Salomo? Och då ska vi läsa. Följ med, lyssna, älskade vänner. Men kung Salomo hade förutom faraos dotter många andra utländska kvinnor som han älskade. Ja, han, han var glad i kvinnor. Han gifte sig med många. Han hade st stora behov. Moabitiskor. Ammonitiskor, edomeiskor, sidoniskor, sidoniskor och hettitiskor kvinnor av det folk om vilket Herren hade sagt till Israels barn. Ni ska inte inlåta er med dem, och det får inte inlåta sig med er. De ska förvisso annars förleda era hjärtan att avfalla till deras gudar. Det är nämligen så att den sexuella akten innebär att om du går och blir förenad med en hora till exempel då blir du ett, ett i anden med den. Så den, den orenhet som hon har, den får du i dig. Det står så här att om du är kristen och du är gift med någon som inte är frälst då ger Gud, alltså om ni har varit gift innan om ni har varit gifta innan och du blir kristen och då är din man eller din hustru inte frälst. Då ger Gud nåd. Då är din, din kristendom kommer så att säga. Den manifesterar sig och helgar din, din man eller din hustru som du har varit gift med innan. Men om du gifter dig med någon som inte är frälst. Då ger han inte Herren den välsignelsen. Som vi läste i andra Korintierbrevet. Och här är det då det som gäller. va? Moabitiskor, ammonitiskor alla de här som han var gift med. Och som han blev ett med. Och då är det så här att deras andar, om de inte är helgade, om de inte är renade i Jesu blod. Så när du blir ett med dem då får du del av deras, eh, deras andar så att säga. Som driver dig bort till avgudarna. Så det skall förvisso annars förleda era hjärtan att avfalla från deras gudar. Och, och, och vi vet det liksom att när man blir rätt med någon och så börjar man lyssna på någon och sen helt plötsligt så försvinner. Så, så Salomo som var så vis, som Salomo som var Gedidja, Guds älskare. Eh, Gud hade uppenbarat sig två gånger för Salomo. och Han som var så vis och han hade fått så mycket goda saker från Gud. Nu ska vi läsa vad som hände när han gifte sig med de här kvinnorna. Till dessa höll sig Salomo och älskade dem. Han hade 700 förstliga gemåler. Förstår vilken aptit han måste ha haft, den här mannen? Väldigt... Eh, måste jag säga. Han hade 700 förstliga gemåler och 300 bihustror. Dessa kvinnor förledde hans hjärta till avfall. Ja, när Salomo blev gammal förledde kvinnorna hans hjärta att avfalla till andra gudar så att hans hjärta inte förblev hängivet åt Herren, hans Gud. Som, han, som hans fader Davids hjärta hade varit så kom Salomo att följa efter Astarte, sidoniernas gudinna och Milkom, ammoniternas styggelse. Och Salomo gjorde vad ont var i Herrens ögon och följde inte i allt efter Herren som hans fader David hade gjort. Salomo byggde nämligen då en offerhöjd åt Kemos, moabiternas styggelse, på berget öster om Jerusalem. Och liksom en åt Moloch, Ammons barns styggelse. Alla de här gudarna ville ha människoffer. De oftade barn och, och hade orger. Sex orger och våldtog småbarn och såna här saker. Ammons barnstyrelse. på samma sätt gjorde han för alla sina utländska kvinnor så att de fick tända offereld och frambära offer åt sina gudar. Och Herren blev vred på Salomo därför att hans hjärta hade avfallit från Herren, Israels Gud som dock två gånger hade uppenbarat sig för honom och som hade gett honom ett särskilt bud angående denna sak att han inte skulle följa efter deras gudar ett Herrens bud som han inte hade hållit. Därför sade Herren till Salomo, eftersom det är så med dig och eftersom du inte har hållit det förbund och det stadga som jag har gett dig skall jag rycka riket ifrån dig och ge, det åt denna, och ge det åt din tjänare. Men för din fader Davids skull vill jag inte göra detta i din tid. Först ur din sons hand skall jag rycka det. Dock skall jag inte rycka hela riket ifrån honom, utan en stam skall jag ge åt din son, för min, David, för, för min tjänare Davids skull och för Jerusalems skull, som jag har utvalt. Och så ser vi efter det här, så blir det bara kaos. Så blir det bara kaos. Och så står det om Salomos död. Vad nu mer är det att säga om Salomo, om allt vad han gjorde och hans vishet det finns upptäckten i Salomos krönika. Den tid då Salomo regerade i Jerusalem med hela Israel var 40 år. Och Salomo gick till vila hos sina fäder och blev begravd i sin fader Davids stad. Och Hans son Rehabem blev kung efter honom. Och så kommer domen direkt i hans sons... Men det står inte här att eh, Salomo omvände sig från Sydsverige. Man vill ju aldrig säga att ja, Salomo omvände sig. Nej, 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 det står inte. I all, alla andra kungar, till exempel om det står om Manasse. Manasse var en väldigt ond kung. Och han gjorde så mycket dumma saker. Men sen på slutet av sitt liv så omvände han sig, och gjorde bättring. Han rev ner alla avgudar och så vidare. Men det står, Och, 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 och omvände sig till Herren. Det står inte att Salomo gjorde det. Tvärtom står det att Rehabem, hans son, fortsätter med de här avgudarna och de här dåliga livet och så vidare. Så det var inte så att Salomo gjorde någon bättring. Kristna människor, de vill alltid säga ja, men, men han, säger, han säger att han omvände sig. Nej, han omvände sig inte. Det finns inget stöd i skriften för att han omvände sig. Man vill gärna läsa eh, Ordspråksboken eller Predikaren och sådär och säga sådär på slutet... ja men han, han omvände sig. Nej, det finns inget exempel. för att Om han hade omvänt sig, då hade de sagt det. Men det gjorde han inte. och Det är det tragiska, det är då, eh, Salomos dårskap. I sin visdom som han hade fått av Herren så blev han en dår som började gå bort ifrån Herrens ord och Herrens vägnar. Och så är det många gånger som vi gör. Vi tror att vi kan lämna Herren och hans ord. Vi har blivit frälsta en gång så går vi bort ifrån Gud så bryr vi oss inte om. Vi är precis som Salmo så gör vi alla de här dumma sakerna. Och så, vi, så får vi lida för det. Förbannelse drabbar Israel. Och Salomos son blir förbannad. Alltså han får ta, ta del av de demoner och den förbannelse som kommer av synden så att hans son blir straffad. Och Herren säger till oss i Hebreerbrevet... Vi och, och, ska gå till Hebreerbrevet. Eller egentligen ska vi, gå till, innan vi, går till ska vi läsa första Korinthierbrevet kapitel 10. Nu berättar Nya testamentet kapitel 10, i Första Korintierbrevet här att allting det som hände med Israels folk i Gamla testamentets tid med alla olika saker, det var exempel. Allt det som hände dem är exempel. Och det skrevs ner för att vägleda oss som har tidsåldrarnas slut in på oss. Så det som hände med Salomo, det är en varning för oss. Det som hände med Moses, Moses folk och allting när de gick där det är varningar för oss. Den kan lära oss någonting. Så där ska inte vi göra som de gjorde. Och Salomo som var Guds älskade, Jedidja. han blev Guds hatade. Inte därför att Gud hatar honom eller hatar någon men på grund av hans synd så vaknade Herrens vrede för att han började leva på ett felaktigt sätt. Och Guds ord varnar oss och Guds ord varnar dig nu. Lyssna, du som hör det här. Guds ord varnar dig, så säger han så här. Därför som den helige Ande säger, det är brevet, brevet 3.7. Om ni hör hans röst idag, förhärda inte era hjärtan som under upproret. Så här är Guds ord som säger att vi kan faktiskt förhärda våra hjärtan. Vi kristna människor kan förhärda våra hjärtan. Om ni hör hans röst idag, det vill säga hans ord, hans röst så förhärda inte era hjärtan som under upproret på utmaningens dag i öknen. Då är det fäder, utmanar mig och satte mig på prov fast de hade sett mina gärningar under 40 år. Därför blev mig detta släkte förhatligt. Varför då? Därför att de förhärdade sig, de följde inte Herren. Och jag sade alltid far vilse i sina hjärtan. Det vill inte följa mina vägar. Och jag svor, säger Herren, i, mina i min vrede. Aldrig skall det komma in i min vila. Och nu kommer en varning, Det här hände med Israels folk ute i öknen. Och då säger han, se till bröder. Han kallar dem för bröder för de är kristna bröder. Eh, man är bröder man, man med den som tror på Jesus när man är född på nytt. Då är man bröder. Du får inte och du kan inte. Du får inte säga broder till någon som inte är din broder. Ja, du får säga broder till den som är din kötsliga broder, men broder. Det inte är din kötsliga broder Så kan du inte kalla någon för broder. Det är en synd. Du kallar din broder som är frälst och född på nytt för broder, ja. Men inte någon som inte är din broder, som inte är född på nytt. Se till, bröder, att ingen av er är ond, det vill säga som Salomo och trolös i sitt hjärta. Salomo blev ond och trolös, även om han var Guds älskare. Även om Herren hade uppenbarat sig två gånger för honom. Han älskade Herren så mycket som han byggde templet. Åh, oh, han gjorde sådana fantastiska saker för Herren. Men han blev ond, han föll av och trolös i sitt hjärta. Se till bröder att ingen, är ond. ingen av er är ond och trolös i sitt hjärta och avfaller från den levande guden. På samma sätt som Salomo avföll kan vi falla av, säger skriften här. Uppmuntra varandra varje dag, så länge man kan säga idag så att ingen av er låter sig förledas av synden och förhärda sig som Salomo gjorde. Ty vi har del... Och lägg märke till att nu, nu tar vi, vi har del. Paul, den som skrivit Hebreerbrevet, jag tror att det är Paulus men en del säger att det är Apos, Ap Apollos, men ingen vet direkt. Ty vi... Han, säger, han som har skrivit det här, den helige har talat till honom. Så har han skrivit ner det. Ty vi har del i Kristus. Vi inbrekt, alltså det, om det är Paulus som har skrivit det här så säger han så här. Paulus har del i Kristus om vi ända till slutet orubbligt håller oss till samma grundval som i början. Det heter om ni hör hans röst idag förhärda inte era hjärtan. Det vill säga vi kan förhärda våra hjärtan som under upproret. Vilka var det då som hörde och ändå gjorde uppror om inte alla de som hade tagit ut ur Egypten under Moses? Vilka var det? Vilka var honom förhatliga under 40 år om inte de som hade syndat och blivit liggande döda i öknen? Vilka gällde Eden att det inte skulle komma in i hans vila om inte dem som hade vägrat att lyda? Lyssna, så ser vi att det var för sin otro som det inte kunde komma in. Och då säger den sig, ja men jag tror ju på Jesus. Nej, om du säger att du tror på Jesus men inte följer Herrens ord, då lever du i otro. Låt oss alltså se till så att ingen av er tror sig vara för sent ute. Medan löftet att få komma in i, i hans vila ännu står kvar. Också vi har fått del av det glada budskapet alldeles som det en gång. För dem som då hörde ordet var det till ingen nytta. Eftersom det inte tog emot det i tro. Vi däremot som har kommit till tro får gå in i den vilan. Om vilket, het, eh, om vilket han har sagt. Och jag svor i min vrede. Aldrig ska det komma in i min vila. Detta fast hans verk var färdigt. Och nu blir det lite svårt kanske att förstå. om då säger jag nu. Ja. Så står det så här i vers 11. Låt oss därför göra allt vi kan för att komma in i den vilan. Och då säger han låt oss, oss betyder, han, han, säger, han talar om kristna här. Låt oss därför göra allt vi kan, det är kristna det handlar om. För att komma in i den vilan så att ingen bringas på fall genom samma slags ohörsamhet. Han kan bringas på fall mina vänner som har och bringades på fall. Och därför så är det viktigt för oss att vi håller fast i samma grundval som vi hade från början. Att hålla oss till Jesus, hålla oss till hans ord och hans lära och älska bröderna. Amen. Amen. Fader jag ber. Tack Herre för att du låter ditt ljus få lysa ifrån ordet Herre. Därför du förvandlar våra hjärtan och hjälper oss att riva ner allt som inte är förenligt med ditt ord som överensstämmer, överensstämmer med ditt heliga, underbara ord. Här hjälp oss att förstå att Salomo som var så vis och hade så, så mycket välsignelse från dig, han kunde falla. Och Han blev ohörsam. Han fick ett ont herre. Och Det står ingenting om att han ville omvända sig efter, efter att han fallit i synd. Hjälp oss Herre, att vara trogna dig, här. Hjälp oss att säga nej till synden. Hjälp oss att hålla fast vid dig, hålla oss nära dig, älskade Fader. Jag ber om detta i Jesu Kristi namn. Amen. Halleluja. Älskade vänner. Det var budskapet idag. Gud välsignar alla som har lyssnat på TikTok. Må Herren välsigna alla i Jesu namn. Och eh, ni som har lyssnat på YouTube Gud välsigne er alla i Jesu namn. Herren är med er, han vill hjälpa, han vill styrka. Han vill förnya din kärlek till honom. Han vill förnya din kärlek till honom. Gud signa er alla. Nåd och frid till er alla önskar jag er. Jag tror vi faktiskt avslutar här. Håll fast i Jesus, älskade vänner. Han älskar er. Amen.